Njurcancerföreningens seminarium om cancer och motion avslutades med en promenad och vi bad de som följer oss på Facebook att skicka in bilder i samband med en promenad eller annan fysisk aktivitet. Allt för att sporra varann. Forskning visar att träning i samband med eller efter en cancerbehandling kan ha stor positiv påverkan om hur man mår. Här är alla fina bilder och en film. Tack för alla bidrag! Seminariet Cancer och motion går att se på Njurcancerföreningens hemsida och genomfördes med stöd av Ipsen.